Tjena hörni, idag tänkte vi fiska lite regnbåge i bänkölen, så vad säger vi grabbar? Vi är tillbaka, kom igen. Vi är tillbaka grabbar. Vi är tillbaka i bänkölen och idag ska vi fiska regnbåge. Ja, så hörni, nu tycker jag vi kör. Grabbar. Ja. Nu står vi här vid bänkölen och vi ska precis börja fiska. Yes, vi har kommit en bit. Vi har bara på där. Johan håller på där. Jajamän. Vi börjar stämpla upp campet, som man säger. Och nu ska vi börja fiska rainbow kraut. Ja. I Sverige kallar vi det regnbågar, men det lät coolt. Okej. Okay. Ja, vi går tillbaka till campet. Vi har fått upp pålen, så nu kör vi igång. Nu har vi fiskat ut resultat cirka en halvtimme och vi tänkte byta till en ny del av sjön, så häng på. Hej, nu har vi fiskat as länge. Vi har inte fått en enda jävla fisk som håller till botten upp. Asbra, och här har vi Kalle. Hej då. Oj jävlar, vad fan, jag ska köra grabbar, grabbar. Grabbar, ge regnbåge. Ja, hej, vad är det? Tack för att ni kollade på dagens video. Det blir en gädda för Oscar. Och en regnbåge. Ursäkta mig. Sen så om ni tyckte den här videon var bra, kan ni gärna kolla upp i hörnet där uppe. Och likea. För att kolla på när Oscar tog en riktigt fin... Nej, Carl var det som tog en riktigt stor gädda. På pimpen. Men tills dess hörni, ha det bra. Hej då.